Hej och välkommen till Runebergs hem. Jag heter Maria och idag ska vi baka Runebergs tårtor. Runeberg, han var ju en riktig läcker gumme. Varje morgon ville han äta en söt bakelse. Man köpte den från Astenius bageri och den bakelsen började snabbt kallas Runebergs tårta. Men Fredrika tyckte ju det var slösaktigt då hon kunde baka själv. Så idag ska vi baka med Fredrikas recept som hon skrev ner i sin receptbok. Ingredienserna som vi behöver är ju då smör, socker. Socker var dyrt på Runebergs tid. Sockerbetor odlades inte i Norden, så socker var importvara. Dessutom behöver vi ägg och Runebergs hade ju egna hönor. Mandelmjöl är det här. Det finns ju både sötmandel och bittermandel. På Runebergs tid måste man smaka på mandeln för att veta om den var söt eller bitter. I dagens läge får man inte sälja mera bittermandel, så vi har bittermandel på flaska. Sen behöver vi förstås vetemjöl. Vetemjöl odlades också i sydligare länder och kom med skepp hit till Borgo. Runebergstårtsformarna är ju sådana utan botten. Man sätter degen i dem och sen i ugnen. För garnering behöver man ju då sockerglasyr. Den kan man göra själv med florsocker och äggvita eller på tub som vi använder idag. Och hallonsylt. I trädgården odlar ju Fredrika hallon. Hon har till och med gula hallon i trädgården. Nu börjar vi blanda ihop de här ingredienserna. Ungefär 200 gram smör. Och det är bra om det är rumstempererat och mjukt. 3 deciliter socker. Och det här ska ju nu då röras vitt och poröst. Så i det här skedet är det bra att endera ha bra armmuskler eller många pigor. Ja, nu börjar det här smöret och sockret vara ganska poröst och i det här skedet sätter vi till ägget. Så rör vi lite till. Och nu är det egentligen tid för bittermandeln då. Och det här måste man vara försiktig med för det här är väldigt starkt. Och sätter man för mycket så kan man förstöra hela degen. 10 droppar högst. Så, det var typ 8. Och nu är det bara att sätta i mjölen. Jag börjar med mandelmjölet. Och det var ungefär 4,5 deciliter. Nu sätter vi lika mycket vetemjöl, alltså 4,5 dl av det också. Här får man nog helt arbeta den sen med handen. Nu börjar degen vara färdig och den är ju ganska så här tjock som ni märker. Nu har vi fått lite nya ingredienser här. Vi behöver för följande skede nämligen skorpsmulor, lite smör att smörja de här formarna med. Och vi kommer att sätta ungefär 1 deciliter deg per sån här form. Och det här gör vi ju för att de lossnar bra sen när de kommer från ugnen. Och nu tar vi ungefär 1 deciliter deg härifrån. Och jag brukar forma det lite så här till en boll.
för att få det in hit i formen. Och här kan man lite platta till den och göra ett litet hål med fingret så att vi kan sätta sylt i. Tårtorna gräddas i 25 minuter, en halvtimme i 200 grader. De har fått svalna lite och nu är det dags att garnera dem. Vi lyfter bort de här formarna härifrån. Sådär. De lossnar ganska bra nu när vi har smort bra de här formarna. Så här. Och nu är det tid för sylt och glasyr. Så där, nu var runebärstårtorna klara. Receptet får ni här i rutan ännu efter det här. Och lycka till med era egna runebärstårtor.